Vad anser du om styrketräning för barn? Så den här boken nu är ju otroligt spännande. Golfen har ju egentligen ingen tradition av att träna fysträning överhuvudtaget i sin verksamhet. Så att det här är någonting som ger klubbarna ytterligare alibi egentligen att få det som en året runt verksamhet. Att vi kan jobba mycket med de här bitarna på vintern och inte bara ha ungarna i träning på golfbanan på sommarna. Jag tycker det är otroligt viktigt med styrketräning för barn, och jag tror att vi är väldigt underutvecklade på den biten för att med det stillasittande som vi har nu. Så jag tror att det är av yttersta vikt att vi tar tag i det nu så att vi får starka barn. Hur arbetar ni med styrketräning för barn i dagsläget? Alldeles för lite. Utan vi har egentligen ingen strategi, och det är ett av skälen till att vi vill lära oss mer. Den finns ju som ett moment i träningen, men jag tror att den skulle kunna vara mycket mer strukturerad och baserad på kunskap. Hur känns det att vara med i boken? Bra. Det känns bra. Var det svåra övningar? Nej, det var rätt så lätta. Nej, det var inte svåra. Hade ni någon favoritövning? Någon som ni tyckte var extra rolig? När man håller sån där... Jag vet inte vad det heter. En skivstång? Ja. Hade du någon favoritövning? Ja, när man skulle kasta bollar. Hur kommer ni att använda boken i er verksamhet i framtiden? Det blir lite svårt att säga, men jag såg vissa fördelar som jag tycker är bra, just det här med åldersanpassade, för att det är många idrottsledare och idrottslärare som kanske behöver lite stöd i det och tänka ut vad som kan passa i olika åldrar. Alltså jag ser ju här en jättepotential för många golfklubbar att verkligen få ett helhetstänk i sin utbildning på barn- och ungdomsfronten här. Så att, och vad jag har förstått hittills av de klubbarna jag har pratat med, så finns det ett jättestort intresse för det här, så att det ska bli väldigt spännande framöver här. Det blir ju för att utveckla kunskapen om styrketräning och hur barn ska träna i en viss ålder. Det är ju så mycket som sker, och vi kommer ju såklart att använda den i utbildningen av våra tränare, och hoppas även att vi kan få utbildarna till att komma och hjälpa oss. Jag tror att vi kommer använda den för att utveckla verksamheten och kunna dels variera saker och sedan så gå vidare och utifrån våra erfarenheter som vi får. Ja, det är ju vår förhoppning att vi kan integrera just den fysiska styrketräningen i vår verksamhet i tidig ålder, för vi tror att det kan göra skillnad.